Hej och välkomna hit till Hagakyrkan för gudstjänst så här på Palmsöndagen. Vi inleder veckan som ska leda oss fram till påsk och Kristi uppståndelse. Rubriken för idag är Vägen till korset. Ett tema som på olika sätt kommer finnas med i musik och psalmer och ord. Vi samlas i Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Oss be. Evige Gud, vi tackar dig för din son blev människa och tog på sig förnedring och lidande ända till döden på korset. Hjälp oss att följa honom i tro och lydnad och låt oss med honom uppstå till evigt liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Thank you.
Dagens evangelium. När de närmade sig Jerusalem och var vid Betfage och Betania vid Olivberget skickade Jesus iväg två av sina lärjungar och sade till dem: Gå bort till byn där framme. När ni kommer in i den hittar ni genast en ung åsna som står bunden där, en som ännu ingen har suttit på. Ta den och led den hit. Om någon frågar vad ni gör, så svara: Herren behöver den och han skall strax skicka tillbaka den. De gav sig iväg och såg en ung åsna stå bunden ute på gatan vid en port, och de tog den. Några av dem som stod där frågade: Vad gör ni? Tar ni åsnan? Lärjungarna svarade som Jesus hade sagt, och då lät man dem gå. De ledde åsnan till Jesus och la sina mantlar på den, och han satte sig upp på den. Och många bredde ut sina mantlar på vägen. Andra strödde ut löv som de tog från träden runt omkring. Och de som gick före och de som följde efter ropade: Hosianna, välsignat vår fader Davids rike som nu kommer. Hosianna i höjden. Så kom han in i Jerusalem och gick till templet. När han hade sett på allt vände han tillbaka till Betania med de 12, eftersom det redan var sent. Så lyder Bibelns ord. Det är viktigt det här med att få vara glad. Att glädjas, att få sjunga ut, att få skratta och få jubla. Det är ruskigt viktigt. Och det är viktigt inte minst i kyrkan. Det är viktigt att få göra det på egna villkor, och det är viktigt att få göra det tillsammans med andra. När Jesus för en 2000 år sedan red in i Jerusalem så tog man hjälp av palmblad och löv och sina kläder för att visa hur glad man var. Idag hade vi kanske haft ballonger eller serpentiner. Det som gjorde folk glada var att de i Jesus såg någon som i grunden både kunde och ville förändra. Göra skillnad. De såg någon som hade makt att se och möta folk på deras villkor. Inte ovanifrån, inte ifrån ryggen på en krigshäst, utan i ögonhöjd, öga mot öga. Det har sagts mycket om Jesu val av riddjur den där påsken när han anlände till huvudstaden. En del av det som vi kanske inte alltid tänker på är vad det rent fysiskt och visuellt betydde. Jesus hade hunnit göra sig ett namn. Han hade hunnit bli känd och få följare och fiender. Han hade fört Guds talan. Och så rider han in i ögonhöjd med människor. För det blir ju så. Den som sitter på en åsna, till skillnad från den som rider på en häst eller en kamel, eller för den delen blir buren på en bärstol, alla i Jesu samtid sannolikare sätt att transportera sig. Den som istället rider på en åsna gör det i samma höjd som de han möter. Istället för ovanifrån och fysiskt titta ner, så sitter han på samma nivå. Och det där betyder någonting. Han ser dem rakt in i ögonen, och de ser honom rakt in i ögonen. Och när man har avbildat Jesus intåg i bild och i toner och musik, så brukar barnen få en framträdande plats. Vi sjöng det själva nyss. Dig vi lovsjunger ärar, Jesus de fattigas konung. Hosianna vi sjunger som barnen
en gång. Barnen som på Jesu tid, liksom så ofta annars, var vana vid att inte bli sedda. Att inte bli tagna på allvar. Att inte få vara människor i ordets sanna bemärkelse, utan snarare blivande människor i vardande, i väntan på att bli vuxna. Och också de möter mästaren Jesus i ögonhöjd på samma nivå där de är. Öga mot öga. Så visst finns det skäl att glädjas, att lovsjunga och ära Jesus, de fattigas konung, vår Herre och broder. Alltså där börjar Jesus sista vecka innan hans död. I lovsång, i skratt och förväntan, med palmblad i vinden. För vi behöver glädjas. Så börjar vägen mot korset. Ett viktigt skäl till varför vi måste få ge uttryck för glädje och förväntan och lycka och hopp. Det är att det alltid kommer komma stunder då vi blir ledsna, då vi blir rädda. Efter palmsöndagens jubel så väntar långfredagens mörker i överför betydelse i allas våra liv. Och om vi inte får möjlighet att vara glada, att sjunga när vi blir sedda, när vi känner oss delaktiga, när vi bär varandra och när vi har en samhörighet som känns i grunden. Om vi inte får de möjligheterna, om vi inte tar de möjligheterna, så blir stunderna av ensamhet och smärta, för de kommer att komma, ännu mer outhärdliga. Vi måste få glädjas. Och vuxenvärlden måste ge barnen skäl att vara glada, möjlighet att uttrycka sin glädje och tacksamhet i det stora och i det lilla. Över jordgubbarna i födelsedagstårtan, lika väl som över det att få leva, över vem man är, över vilka man har i sitt liv. Det är något av det viktigaste vi har att göra det där. Att hjälpa varandra att glädjas och att jubla. Så stanna upp en stund nu i påsk. Hjälp andra att glädjas, känna glädje. Möt andra öga mot öga. Vet att i varje sånt möte så möter du också Gud. Änglarna sjunger med oss, Gud är vår glädje och frid. Vägen mot korset har börjat, men efter det så väntar vägen mot evigheten. Glädjen och livets källa, världens skapare, uppståndelsens Kristus. Med honom får vi uppstå ur ensamhet och mörker till gemenskap och till ljus. Hosianna, vår Gud. Och tillsammans så får vi också stämma in i vår kyrkas tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda.
Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi ber kyrkans förbön. Gud, tack för att vi får vara tillsammans här i kyrkan idag. Vi ber för hela världen, för alla barn och vuxna som inte har vad de behöver, som kanske fryser och är hungriga. Lyssna på oss, Gud. Vi ber för alla barn, ungdomar och vuxna här i Haga församling. Var särskild med alla som känner sig ensamma eller rädda. Lyssna på oss, Gud. Hjälp oss, Gud, med det vi tycker är svårt och är oroliga för. Hjälp oss att vara en bra vän och finnas för andra. Vi ber att du ska skydda oss och vara med oss. Tänd ljusen om du känner.
Tack Jesus för att du vill bo i mitt hjärta. Tack för att du vill vara med mig i livet. Tack för att du älskar mig. Amen. Vi ber Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.